Bereit. Ouvert. Jag bygger archery range fast jag inte kommer använda det. Det är likadant med barracks, jag använder inte dem. Men barracks bygger jag bara för att kunna bygga andra saker. Hova. Hova. Heise. Ouvere. Ja. Ouvere. Heja. Visst har man inte bara kunnat? Inte för dig tror jag. Eller inte, nej det gör man inte. Så synd att vi inte har expansionen just nu. För den är faktiskt, det är enorm skillnad. Ja, då kan vi ju vara spannade. Det är inte bara det som är nytt. Nej, men det är väl sådär lite över 100% med. Alltså, hur många är det här? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Har jag gjort typ 20 personer som hugger sten? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja, jag har gjort alldeles för många. Jag får dela upp lite bättre. Alltså, ja, så, det där var sista gumman. Jag har gjort 3, 6, 7, 14 plus 4, 18 gubbar som är gristad. 8, de kan gå och hugga guld istället. 7. Rete. Heise? Ja. Ouvert. Ja. Ouvert. Hey, ja. Den där blå verkar vara ganska bra. Den där Rudolf of Swabia. Nej, jag har inte byggt en market än. Så jag kan inte... Eller, vänta, då kan jag passa mig. Ja. Jag har inte träffat dem, utan jag har bara... Jag ser bara på så här ratingen. Du har kvar din scout här hos mig. Ja, jag ska flytta på den snart. Alltså, jag kan inte se de där blöda siffrorna. Alltså, de som... Jag vet inte, men... Inte ens med vit bakgrund. Okej, jag kan se med svart bakgrund. Men jag är ändå ganska säker på hur det ser ut så här runt omkring. För jag har kört den här mappen förut. Även om det är olika varje gång. Jag har kört den förut även fast det är olika varje gång. Sten, det känns som att sten tar slut mycket fortare än guld. Jag tycker att alltså, sten använder man inte så mycket. Det är bara typ murar och så castle. Och så någon uppgradering på, inte blacksmith, men det, jag tror det är på castle också som det är någon uppgradering.
Ja, jag tycker om designen på de här civilisationerna, på vikingarna, Teutons och Goths. Jag tycker om deras hus, de ser bra ut. Ja, alltså på vad heter det, på Kast, eller inte Kast, vad heter det, andra. Nej, feudal. En feudal age, ja. Då tycker jag då ser det kan jag göra. Ja, Byzantin, de ser exakt likadana ut. Jo, men det är ju så. Det är några, finns några olika stycken. Det är ju samma, det är samma byggnader. Mm. Eller de, ja, de ser likadana. Det här är typ norra Europa. Och sen finns det typ södra Europa. Och så finns det Arabien och Asien. Och sen Sydamerika. Bovere. Ja. Ja. Bovere. Ja. Bovere. Jag undrar hur de tänkte när de gjorde ljuden till alla byggnader. Bara, ah, det där låter som ett universitet. Och så är det typ... Det där låter som ett universitet. Tänkte de annars. Så sätter ihop en massa random ljud och bara, ah, det där är en barack. Hejse, bovere. Ja, bovere. Ja, bovere. Nu har jag researchat så att jag ser ditt också. Bygg mer villagers, ja. Tycker jag. Ja, det har jag också gjort. Jag vet, jag ska. Ja, ouvert. Jag brukar ha 20 stycken. Jag brukar ha 40. Ja. Mm. Nej, jag ska. Ja, ouvert. Men min fiskebåt hittar ingen fisk. Research och saker. Me so evil. Eller snarare, jag har ju expansionen på den här datorn, men du har den inte. Nej. Så då går det inte. Fast jag har det hela skriva. Nu ska jag slösa upp all min sten och bygga castles typ överallt. Ja, flera det är castles. Bättre ju fler de är, för de kan ju skjuta på så här, units. Ja. Det är bra. Hejse. Ouvert.